Så är det Christian, du var gästad oss i Solvalla TV för ett tag sedan och det har varit ett bra år, va? Ja, det har jag avslutat väldigt bra. Så att, och vi har ju tagit några segrar här nu på höstkanten så, och det är ju stort för oss från Årjäng. Och jag menar den här Valnes Mello gör ju det fantastiskt bra. Ja, verkligen. Hon värmde dåligt tyckte jag, då var lite seg och sådär. Men när det blir lopp sen så skärper hon till sig och gör det riktigt bra. När insåg du att hon hade just skärpt till sig? Ja, men det var nog i provstarten kändes det liksom att hon var rätt så fin. Hon var ju lite mer på bättre och sådär då, så att då kändes det lite bättre. Hur är hon att jobba med? Ja, hon är ju lite speciell. Det är ju fransk sådär, så att hon måste ju lära sig allting två gånger liksom innan det sitter och så. Men det verkar ju vara en löphäst i alla fall, för hon skärper till sig när det blir lopp. Hur trygg var du vid ingången till upploppet? Ja, men hyfsat. Det kändes bra då och det såg ut som att de andra hade lite hå att hänga med. Så att, då kändes det bra. Stort grattis, Christian. Tack så hemskt mycket.